4. Med den snabbaste försökssimningen från Jönköpings simsällskap, Hanna Eriksson. Bana nummer 5. Från Järfälla, Ida Eriksson. Bana 6. Från simklubben Neptun, Laura Lajanen. Bana 7. Från spårvägen, Emma Sundstedt. Och bana nummer 8. Från Väsby simsällskap, Louise Hallin. Det är dags för kvällens första final. Håll till godo med 400 meter frisim för damerna, presenterat utav Resis. Och då, Petra, är vi igång igen efter den där härliga hyllningen till Therese Alshammar som vi återigen riktar ett stort tack till för hennes satser i och för svensk simidrott. Men nu, nya tänkbara stjärnor ser vi i bassängen där det var Hanna Eriksson på mittenbanan som var snabbast tidigare idag. Då ser man in på en tid av 4.19 och 4.14 och 19, vilket var ett nytt personligt rekord och tidigare försöken när hon tillika blev även då svensk juniormästarinna. Och så funkar det. På förmiddagen så har vi JSM-tävlingarna och nu på eftermiddagen då gäller det SM-medaljerna som ska delas ut. Visst är det så, och vid ledning vid 50 meter så hade vi på ytterbanan Kristin Ekman som satte fart och vände först på 29.22. Men det går rast undan och tjejerna är redan på väg mot 100 meter och det ser ut som att Kristin behåller en fortsatt liten ledning med vändning 100 meter där. Öppnar på 1.00.97. Två i fältet tittar vi på mittenbanan, Hanna Eriksson från Jönköping på 1.01.33. Och tre i fältet har vi Järfällats Emma Rotstam som vänder på 1.01.51. Och flera av de här tjejerna simmade ju redan i förmiddags på juniorfinalen, både Hanna Eriksson, Ida Eriksson och Emma Rotstam. Vi ser om de här tjejerna kan ge sig upp och även nosa på seniormedaljerna. Det är fortfarande Kristin Ekman i ledning på ytterbanan, vänder på 1.33.42. Följer vi tjejerna vidare. Samtidigt ska vi också berätta att i den här grenen så är det ju Resia som är grensponsorer. Och idag har de också en frågetävling och då kan ni titta era programblad. För där har de berättat lite om sin verksamhet och ställer då frågan hur många gånger som Resia har utsätts till bästa affärsresebyrå. Fundera lite på detta och följ instruktionerna i programbladet så kan ni vara med och vinna fina priser från Resia. Tjejerna här nu har passerat halva distansen, 200 meter. Vi har fått en ny ledare i fältet. Det är mittenbanan, Jönköpings Hanna Eriksson. Vi vänder på 2.05.95. Tvående loppet nu har vi Kristin Ekman på ytterbanan med 2.06.46. Och trea i loppet här har ingen, utan det var en delad andra plats mellan Kristin och Emma Rotstam. Rotstam som vi har sett snabbast i Sverige när det gäller ännu längre simningar så här under SM-tävlingarna i öppet vatten i somras i Strömmen i Norrköping. Då gick hon in som segrarinna. Då vill man veta mer om öppet vattentävlingar och det som händer i Borås nästa sommar, då kikar man in på svensksimidrott.se för all tänkbar information. Många av tjejerna här simmade ju även dubbla distansen som gick igår 800 meter frisim och där seglade Hanna Eriksson och Kristin Ekman 2 och Laura Lajanen 3. Men tjejerna i vattnet här nu har passerat 300 meter och det är fortsatt ledning för Hanna Eriksson, vänder på 3.10.49. Simmade sin senaste hundring på 1.04.54. Tvåan i loppet har vi nu Emma Rotstam medföra, vänder på 3.11.71 och simmade sin senaste hundring på 1.05.25. Och tredje loppet, Frida Berggren, simmade sin senaste hundring på 1.05.07.
Och in på sista 50, två längre kvar, och vi kan konstatera att det kommer vara Hanna Eriksson som står överst på pallen, både på junior och senior SM. Sen har vi en desto tuffare kamp på andra och tredje platsen. Det är Emma Rådstam och det är Frida Berggren som ser ut att göra upp om denna. Kommer med i fighten också Emma Sundstedt, men jag tror att det står mellan Västerås och Järfälla på andra platsen. Och så vet vi då att det är Jönköping som kommer att stå överst på pallen. Vi närmar oss de sista 15 meterna. Vi applåderar in Hanna Eriksson som kvällens första svenska seniormästarinna, denna gång på 400 meter frisim, och klockan stannar på 4.13.03. Det är ännu en gång ett nytt personligt rekord. Bakom Hanna Eriksson så har vi en andra plats som går till Emma Rådstam som simmar i mål på 4.15.58. Trea i loppet så hade vi Västerås Frida Berggren på 4.15.66. Här har vi resultaten som nu är officiella, och det är Hanna Eriksson, Emma Rådstam och Frida Berggren. Och med det har vi simmat klart 400 meter frisim, och som vi berättade så var det Resia som är grensponsorerna. Och då ska jag berätta lite mer om hur den här tävlingen går till. Kika in i programbladet, där har vi då information om svaret gällande hur många gånger Resia utsätts till bästa affärsresebyrå. Har man hittat den informationen, då ska man ringa till deras representant här på plats, Tina. Och hon har ett telefonnummer som är 070-509-3122 och uppger rätt svar. Har man alltså möjlighet att vinna fina priser ifrån Resia. Telefonnumret, det är 070-509-3122. Så kan ni alltså vinna fina priser gällande Resias gissningstävling. Med det har vi simmat klart 400 frisim, och vi tar oss vidare i programmet. Det är nästa gren som väntar, och det är medley som ger oss medley. 200 meter för herrarna, gren 14, och vi börjar med en B-final. Då har vi finalisterna redan på plats, och vi gör det som så att vi presenterar dem i följande ordning. Vi ser på bana nummer 1. Från Eskilstuna.